För mig är det viktigt att vi fortsätter att satsa på den alternativa energin, sol, vind och vatten, så att vi på sikt blir självförsörjda på alternativ energi i hela kommunen. Satsningen på ny miljöteknik är jag övertygad kommer att ge en bättre miljö och fler jobb till Falkenberg. Om du också vill ha en bättre miljö så rösta på mig i valet.